Andelen elever som väljer att läsa tyska grundskolan och gymnasiet minskar kraftigt i Sverige. Det i sin tur leder till att svenska företag får det allt svårare att vara aktiva och verksamma på Europas största marknad. För att försöka vända den negativa trenden har Tysk-svenska handelskammaren och tyska ambassaden i Stockholm initierat ett projekt som går under namnet Deutsch, ditt val. Och i vilket man satsar 4,5 miljoner kronor över 3 år för att stimulera skolor att satsa på tyska språket. En skola som går mot den negativa trenden och som också fått del av dessa medel är Stureskolan i Arboga. Ja, man måste ju hitta på ett sätt för att få eleverna att stanna kvar i undervisningen eller att locka dem till att söka tyska just. Jag undervisar ju tyska, men det är även andra B-språk, franska och spanska. Och det är ju spanska som har vuxit väldigt stort och tyskan och franskan har fått färre och färre elever. Och just nu på skolan så har vi 24% som har valt tyska. Och det är vi ganska glada över, för genomsnittet i riket ligger på 17%. Ja, jag valde tyska för att min pappa har jobbat i Tyskland och ungefär 2 år han sa att det var bra att kunna tyska. Då tyckte det lät intressant och då ville jag välja det. Då valde jag det också. Det var väl att det var för mycket. Tyskan är nära en i språket och nära en, och man var väl intresserad än kanske spanskan. Det där är lite mer exotiskt, man kanske vill lära sig lite mer svensk, med nära svenskan först kanske. Vad tycker du? Har det varit svårt? Det har ju varit svårt. Det är många regler som man måste lära sig in. Ja, det är ganska svårt, men det är väl ganska roligt ändå. Ja, det är ganska svårt på grund av grammatiken. Men man lär sig det. Man lär sig det ganska bra sen, så då kan man det. Och på Stureskolan har man sedan 10 år tillbaka ett projekt där tyska eleverna i årskurs 9 tillsammans med lärarna reser till Berlin. Projektet, som delvis drivs i form av studiecirklar inom studiefrämjandets regi, drar igång redan i årskurs 8. När vi kommer ner då till Berlin, det är dit vi åker, så är det fokus både på kultur, på språk och på historia. Vi har egentligen ett dubbelt syfte med de här resorna, och det är att dels vill vi ju promota tyska och få eleverna att åka till Tyskland, uppleva Tyskland, höra tyska och även försöka prata tyska. Men även då att vi berättar om tysk kultur, de får besöka viktiga historiska men även nutida platser. Och de får även berätta själva lite om de här platserna eftersom de då har forskat om det här i sin undervisning. Så ena dagen då åker vi runt i Berlin till alla de här platserna. Dag 2 brukar vi alltid åka till ett koncentrationsläger som ligger i Oranienburg, 3,5 mil utanför Berlin. Och det var ett av de sista koncentrationslägren som bestod då, eftersom det låg så nära Berlin. Och då besöker vi den platsen och det brukar bli en väldigt stark upplevelse för eleverna. Och då är det vi SO-lärare då som guidar dem igenom det här besöket och berättar lagom mycket så att de kan ta till sig det här. Och sen har de mycket utrymme för att ställa frågor och så, en och en eller som grupp. Och sen dag 3, då brukar vi mer försöka uppmuntra dem att liksom åka ut själva i staden Berlin för att fika, handla, strosa runt, bara insupa den här atmosfären. De får lite uppgift när vi är i Berlin att nu ska de klara av att fråga efter vägen till stationen, eller de ska köpa glass, eller de ska köpa någon klädesplagg. Så då filmar vi dem. Och så får vi se det efteråt, sen visar vi det på öppet hus och sådär. Så nu har vi öppet hus nu på torsdag, så nu kommer vi visa den här tyska filmen som vi spelade in förra året. Och projektet att kombinera SO-ämnen med det tyska språket och kanske framförallt resan till Berlin har blivit mycket uppskattat bland eleverna. Och det är också skälet till att Stureskolan nu erhållit 16 000 kronor från Tysk-svenska handelskammaren. Ett kvitto och en belöning för att man tänker och gör rätt. Det är ett väldigt roligt projekt, för att man får ju lära sig så mycket liksom just om Berlin, en jättehärlig stad. Man får lära sig historia, man får lära sig om andra världskriget, vilket sporrar många elever till att välja tyska. Och sen så försöker man även att göra undervisningen lite varierad. Man kan gå till hemkunskapen och göra knödel, så att tysk mat, eller man lyssnar på tyska popgrupper. Och man har liksom inte bara boken nu för tiden, utan man koncentrerar sig på att prata tyska, och det är det vi gör på lektionerna mest. Den muntliga biten har vuxit
sen förr i tiden då man lärde sig mer grammatik och ja, kanske lite tråkigare om man säger så. De senaste 20 åren har antalet elever som valt att läsa tyska minskat kraftigt. I slutet på 1990-talet läste 42% av de svenska eleverna tyska i grundskolan. Idag är den siffran alltså bara 17%. På gymnasiet är det ännu färre, endast 3%. Som jämförelse kan nämnas Danmark där hela 81% av grundskoleeleverna och 54% av gymnasieeleverna läser tyska. Med ett språk lär man sig även ett lands kultur och därmed också affärskultur. Och det är just bristen på kunskaper om tysk affärskultur och det tyska språket som är det största hindret för att svenska företag ska lyckas bättre på den tyska marknaden. Ja, vi informerar om det att det är väldigt viktigt just när man söker jobb till exempel. Det är ju jättemånga företag som efterlyser folk som kan tyska. Så jag pratade med en förälder bara häromdagen om en son som hade fått arbete på Saab. Och där hade de ju fått uppskattat hans tyska kunskaper väldigt mycket. Och de söker alltså med ljus och lykta efter folk som kan tyska i företagen eftersom Tyskland är ju vår största handelspartner. Så därför är det viktigt att kunna just tyska. Jag är ju även EU-ambassadör på skolan och vi brukar ju då prata mycket om det här med arbetsmarknaden. Att det är inte bara Sverige utan det är EU. Och Tyskland är det landet i EU som är störst och som har den största marknaden. Och som även då ligger väldigt nära oss. Det är på andra sidan Östersjön. Så det är ju ett naturligt land att ändå ta upp och prata om just när det gäller det här. Att man inte bara ska se Sverige som arbetsmarknaden utan faktiskt EU. För det är ju hela EUs liksom uppbyggnad uppmuntrar ju till att folk ska röra på sig och söka jobb där det finns jobb och göra karriär även i andra länder. Så det är absolut något vi brukar ta upp och prata om. Och projektet har också lett till att eleverna blivit allt tryggare med sina språkkunskaper, vilket inte minst märks under Berlinresorna. Jag har ju varit med 10 år nu och jag tycker faktiskt att det har blivit bättre de sista åren. Att de har blivit mer positiva. Jag vet inte varför egentligen. Om det är att de kanske har hört om den här resan så länge och tar för givet att när vi kommer dit är klart vi ska försöka prata lite tyska. Så jag tycker det har blivit bättre och jag tycker de tar den utmaningen bra. Och nu ska du alltså åka då på resan ner till Tyskland. Och hur ska det bli då att få använda språk i praktiken så att säga? Ja, det är väl lite pirrigt och lite roligt om man kanske säger fel, men om man säger fel man kanske förstår den i alla fall, men det ska väl bli roligt. Jag tycker det ska bli väldigt kul att prata lite tyska med folk från Tyskland. Men ja, man kan ju glömma bort ord, men jag tror man förstår den ändå.